Bland dykter och fina presenter bör man titta på vad en sänder. Lite bensin och dyrare matpris som kryddas på med elpris. Att allt nu gått en tid, det vill ingen känna sig vid. Då känner jag till mitt vederlag att jag kopplar bort med ett slag. För när allting går åt fanders, ja då vänder jag mig till Anders. Jag kan svara på alla lägen, hela han är ett väsen i sägen. För när allting går åt fanders, ja då vänder jag mig till Anders. Han visar respekt till trägen och plöjer dårar ur vägen. Bland de som sökt till det bättre har nu allting blivit till det sämre. De trodde att de åkte gräddbil, men fick sig istället en örfil. För när allt kommer omkring, när det gäller arvodering, det kastas bort varje liten sort till förmån för andras fort. Så när allting går åt banders, ja då vänder de sig till Anders. Bara på alla lägen, hela han är väsen i sägen. Jo, när allting går åt banders, ja då vänder de sig till Anders. Han visar respekt till trägen och plöjer tårar ur vägen. Jag på huvudvärk av ett hasteverk ville lyssna på alla profeter. Ingen Staffan och Bengt eller Klappe och Kent eller influencers idéer. Så när allting går åt banders, ja då vänder vi bort till Anders. Han kan svara på alla lägen, hela han är ett väsen i sägen. Jo, när allting går åt banders, ja då vänder vi bort till Anders. Han visar respekt till trägen och plöjer.